Tjena och välkomna tillbaka till en lucköppning. Lucköppning nummer 12. Och imorgon är det 13. Lucia imorgon. Och Julia ska vara med i Lucia också, va? Ska du inte du? Lucia-tåget. Du ska bara ha Lucia-tåget. Hon är lite trött idag, Julia. Här, så. Det blir man när man går upp tidigt. Då blir man trött. När går ni upp egentligen? Ni går redan upp halv fem. Halv fem går ni upp. Det är mycket. Ja. Bara den där diskmaskinen låter. Det låter som min mage när jag är bakfull. När du ska sova, då låter det sådär. Ja, vi får hoppas vi inte får några starka karameller idag bara. Ja, som det orkar inte jag. Fast det var inte igår heller så starkt. Fast vi trodde att det var starkt, för det här viss lilla busvalpen här sa att det var 12, va? Nej, 11. 11. Sen när vi kollade så var det 9. Jag visste inte vilken jag skulle, det skulle vara. Jag trodde det var, aha, här, men det var inte... Ja, okej, hon kollar fel. Ja. För det står ju en 11 på luckan när man öppnar, ja, där uppe. Står det också en 11 på insidan. Det är den där röda. Ja. Så nu är det dags för 12:an här, ja. Mm. Var har vi den då? Där har vi den. Vi hittar den. Den är imorgon. Mm. Jag tappar bort musklerna. Nu kan du. Nu kan du. Åh, de där såg goda ut. Åh, oh, ja, de där såg riktigt goda ut faktiskt. Det gjorde de. Jag vill kolla. Ja just det, du ska kolla sen på... Fast, kolla inte än. Kolla sen då. Vad det är för vindstyrka. Men jag vill kolla. Eller vill du kolla nu? Du vet. Mm. Hon vet. Mm. Jag tror att det kommer smaka antingen äpple eller päron. Eller ja, det var precis jag tänkte. Det såg ut som äppelbitar. Mm. Fast med hål. Ja, men det blir så lufthål när vi gör det. Jag tänkte på samma sak. Päron eller äpple, va? Gröna äpplen. Gröna äpplen, ja. Det såg jättekul. Ska vi ta en varsin då? Om ni inte står där jättestark så alltså, är Julia på. Vi får se hur starka de är. Då får du en. De andra har varit starka. Då får jag en. Ja, vi får väl testa och se om det är något starkt. Det är lite starkt. Smakar lime. Mm. Ska jag fråga nu? Ja, kolla på det. Det är tre. Tre? Mm. Är de starka? Nej. Smakar? Faktiskt inte. Nej, de är inte alls starka. Ta en lilla, ska vi börja med. Ja, men ta en lilla först så vi kollar att du inte kanske tycker om. Ta en lilla först. De är så goda, så polkagodis. Ja. Det är lite stark här i kanten. Mm, det var lite, alltså nej, ja. Jättegod. Vindstyrka 3, det är inte så farligt. Ja. Det var så här. Ja. Ja, imorgon är det Lucia. Mm. Vad kul. Får din lussebullar också? Jag vet inte. Får vi se. Att får vi fixa lussebullar sen när du kommer hem. Om inte det får i skolan, men det borde det få. Mm, kan du få på mellisen? Jag ska få i mellis, ja. Smakar lime. Fast vi har ju lussebullar i frysen. Mm. Ni bakar ju jättemycket lussebullar då senast. Jag tror vi har två påsar där för lussebullar. Mm. Det är nice. Det var lucköppning nummer 12. Imorgon är det 13. Så vi ses imorgon.